Den stora väggbilden är tagen ur en samtida dagbok och visar landsknektar i strid mot bondesoldater. Bondesoldaternas vapen syns i den mindre väggmonten- Bland annat armborst, ett brutet svärd och fotanglar att lägga ut åt fiendens hästar att trampa på. Den större monten bredvid visar landsknektarnas dyrare och bättre vapen. Hillebarder, stridshammare och stålhjälmar skatter, fogdar, handelshinder och inte minst att kungen tömde de katolska folkkyrkorna på silver när protestantismen infördes. Ilskan slog på 1540-talet över i bondeuppror. Under den så kallade Dackefejden, efter bondeledaren Nils Dacke, behärskade allmogen under drygt ett år stora delar av dåvarande södra Sverige, gränstrakterna mot Danmark. Kungen krossade upproret med 6 000 inhyrda landsknektar. Erfarenheterna från bondupproren ledde till att kungens fogdar fick i uppdrag att anställa soldater bland bönderna som hade gett prov på sin militära styrka. Den inhemska armén växte snabbt i storlek och uppgick till 15 000 man vid Gustav Vasas död 1560.